afton mina vänner. För er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike. Och Eva håller på att pyssla lite in i husbilen där. Så att vi håller på och har precis kommit fram till Julita gård. Där vi kommer spendera i alla fall natten och helgen kanske. Vi får se. Och det är en fin liten enkel ställplats precis ut med vägen till Kumla tror jag att det är. Jag tror att det är vägen till Kumla som går där uppe och det är så att man behöver inte vara jätterädd för den väsnas inte jättemycket. Det är en del trafik på dagarna men inte på kvällarna faktiskt för det är ganska lugnt där. Och sen har man en liten enkel ställplats, eller man nu ska säga det, stora parkeringsfickor för husbilar säger vi idag. Husvagnar också, för jag har stått här med husvagnar också har vi gjort faktiskt. Vi tänkte vi skulle spendera som sagt var helgen här och vi ska ta och brassa på lite korv ska vi göra till middag blir det. Ja, korv och lite annat gött säkerligen till middag. Imorgon så tänkte jag att vi skulle gå ner och kika lite på Julita gård och lite runt omkring här faktiskt. För det finns en del intressant att titta på och göra framförallt göra. Eller kul i alla fall, för ni vet ju, jag är lite rastlös av mig. Jag vill ha lite bös att hålla på och titta på och dona med. Men det är förbaskat fint här är det och de har någonting som kallas för äppeldagarna varje år har de. Och då har man ju öppet så man kan få gå in på slottet. Är det slott? Typ slott. Jo men det är något slott där faktiskt. Så man kan få en guidad visning där inne. Man har det säkert vid andra tillfällen också. Men just de här äppeldagarna är det. Och sen finns det en väldigt fin restaurang här också. Ja, en välrenommerad restaurang. Men vi tar och skiter där ikväll gör vi. Ja, ni hör ju bilarna. De kommer lite grann i bakgrunden där borta. Ser ni? Här. Ja, det är inte mer än så. Ingenting som stör. Men jag tror att vi gör så här. Att vi tar och brassar på lite korvar. Och sen så tar vi lite kilament i husbilen säkerligen. Ja, jag tror hon är här inne. Här inne är hon. Här, där inne är hon. Ser ni henne? Hon är där. Hon är bara dryg också. Ja, ni hörde ju. Vovan är också med. Hej, nu slutar vi upp och snacka skit. Och så tar vi och... Jag skulle ha köpt en anaconda istället för hon skäller inte. Fördel. Kul att se er igen. Det var ett tag sedan nu faktiskt, men det kommer. Det kommer mera. Tja! Man får plats här. Så här kanske. Typ alla får plats. Ta en ätarkorv får man göra. Ja. Jag ska ta en råkorv man grillar. Det är gött det. Var är husse någonstans? Var är husse? Ja, men god morgon på er och välkomna tillbaka. Har ni sovit gott? Det har vi gjort. Ja, ni har inte sovit mellan det som ni såg igår och det som ni sov idag kanske, men i alla fall. Tänkte vi skulle ta en liten promenad här på Julita gård i alla fall. Som för övrigt har anor från slutet av 1100-talet. Och från början så var det en munkgård, tror jag det var va? Ja, var det inte det va? Det är en massa munkar, det går någon munkledare. Ja, men jag för mig det att det var någon kung Knut eller någon sån här kännan. Fin kung kanske. Snackar skit som vanligt har ni nu, men i alla fall. Det kan finnas sanning också, det vet man aldrig. Men han skänkte i alla fall en del av den här marken till munkarna tror jag. Någon konstig order. Jag gör så här istället att jag lägger en liten text ner i hörnet här borta. Här borta. Vad orden hette fan inte ser jag där. Finns dock inte kvar här längre i alla fall. Men om den finns kvar överhuvudtaget. Inte jag undrar också en annan sak. Om det finns kvar Petsson. Ja. Tror du att han finns kvar? Ja men jag tror att Petsson finns kvar. På somrarna. Här innanför har vi Petssons gård. Ja, för när våra unga var små då hängde jag han ju här och fyndes. Och man kan åka hit och leka med barnen. Jag tror att han är kvar faktiskt. Och då kan man gosa med lite får och lite höns och ja, en liten gård helt enkelt. Petsson och Findus. Små figurerna. De här två kompisarna vet du. Men nu är det ju inte så jäkla mysigt här egentligen. Är det inte för, men däremot på sommaren så är det fantastiskt mysigt där. Och man har också en julmarknad har man här varje år. Ganska tidigt. Jag tror redan i slutet av oktober. Så att det är inte så här julkänsla det. Men då är det massa, ja, det är de här slottsmässorna.
Som, ja, någonting sånt här. Det är samma som överallt i hela Sverige, misstänker jag. Men vi går och kika lite här nu. Vi kan hänga den där gården som vi har där. Ja. Oh. Den där kompisen. Besök Julita gård faktiskt, för det är lite småmysigt och man får ju som sagt stå med husbilen där uppe, får man göra. Det också kostar det ju 35 kronor per dygn. Och vad får man för det då, är ni säkert lite nyfikna på? Jo, du får en plats att stå på. Och jag vill nog påstå att det är ett av de mest skäliga priserna faktiskt på inte få någonting och ändå få parkera. Jag tror att toan är öppna till och med. Kan vara att det finns toa också kanske, jag vet faktiskt inte, jag hade kollat. Men då om kapellet öppet, där är det fint. Ja, vi går och kollar om kapellet öppet. Ja, det ser ut som du passar där uppe. Ja, på loftet. Ja. Med tomten på loftet. Tomten på loftet. Tomtemor på loftet. Jo, men jag kan stå. Ja. På kullen bakom oss här så låg den gamla klosterkyrkan. Som inte finns med oss längre, men så kan det vara. Så är det. Och här inne har de stall där. Och lite hästar brukar de ha här inne. I alla fall på de här julmarknadsdagarna. Jag tror inte det bor några hästar här inne nu förvisso, men... Bakom oss så ser vi lite av äppelträden som man har. För man har ju tydligen någon genbank här för äpplen. Det roliga med den här gården är att den är ganska stor här. Jag tror att man har 300-350 fastigheter. Jag tror att tillhört själva Julita gård som ligger där uppe. Och man har haft en egen brandstation och man har haft en egen kvarn. Och ja, lite allt möjligt helt enkelt. Brandskyddsmuseum står på skylten där. Kan man gå dit och titta på gamla brandbilar och... Men som sagt, jag kom hit under sommarhalvåret istället för det är betydligt mycket mysigare, vilket det inte är idag. Och kolla vad pelargoner. Oj! Nu blir det pelargonbonanza här. Internt skämt. In i orangeriet här. Kan man se, jag vet inte om ni ser det. Kanske är svårt att se för de har inte torkat av rutorna, har de inte. Fräckt. Nej, det var på insidan. Det är dessutom så här som jag nämnde igår kväll då, att det finns ju även en restaurang här, en väldigt välrenommerad restaurang också faktiskt. Det är ju själva såskungen Tommy Myllymäki som driver restaurangen här på Julita gård. Dock så har han bara öppet under sommarhalvåret, så man kan tänka på det om man ska komma hit och käka lite goda såser. Visst är det han som är såskungen, va? Ja. Ja. Ja, jag har säkert sett han. Känd kock bort mig i tvn. Jag tror att de har utomhus har de så här lite enklare barbecue-aktigt. Mm-hmm. Det kan jag tänka mig gå på. Ja. Och där inne så är det fine dining. Fine dining. Man får kanske så här pytteliten mat. Kanske inte riktigt så. Det ligger väldigt snyggt upplagt på tallriken naturligtvis. För man har ju plejtat på ett korrekt sätt. Det är vansinnigt gott, men det vet vi inte. Är nog mer barbecue-människor. Ja, fast det kan nog vara gott också kanske. Ja, så det ska vara så här snofsig. Ja, jag tänker nog vara så här snofsig då. Okej. Okay. Ja. Vad bjuder du så? Ja, hur som helst. Sjön som ligger bakom er förresten. Den här sjön. Öljaren heter den. Den är rätt så hyggligt stor sjö faktiskt. Om man har lust att gå hit och bada. Det finns en liten badstrand. Längre bort på udden här borta. Nu heter jag Eva, la upp en reel på... Jag tror det heter reel. Är det reel? På Instagram. Ja, hur som helst. En liten filmsnutt. Och då var det några som tyckte om de här maskerna vi hade på oss vid det här tillfället. I alla fall. De har varit väldigt förtjusta. Och kan vi avslöja att de är köpta här inne i souvenirbutiken här på Julita gård. Och... Det var ju här jag hade kräftskivan, närmare bestämt också, som jag hade då. Och jag kan avslöja då att, ja, vi var inte så druckna som det för... Som det låter. På filmen i alla fall. Men ja, vi kanske... Sällan vi är så druckna. Vi kanske hade tagit en öl, kanske. Hej, hörni, nu ska vi ta och packa ihop det här och sen så tar vi och drar vidare till ett annat ställe. För vi tänkte vi skulle ta och grilla sedimenter lite grann faktiskt. Och man får inte elda här får man inte på grund av alla gamla hus och grejer, så att... Vårt egna inbyggda larm är det. Så att vi tar och packar upp och så ses vi på ett annat ställe, hörni. Tjena mors.
Ja, nu har jag väl inte missat att vi ska ha en sån här berömd och kände Q&A faktiskt. För det är ju så att det dyker upp en hel del frågor när man är ute och åker så här och när vi är ute och åker husbil helt enkelt. Eller håller på med husbilen, så att stanna kvar vet jag, så kommer lite frågor vi har fått. Så ska vi försöka svara på dem efter bästa förmåga. Vi ses senare där, håll igen. Välkomna till Kumla får vi säga då, eller Kumla skidanläggning i alla fall, som ligger där borta. Vet inte ni vilket håll jag pekar åt i och för sig, men det är ju vad det är. Det är så här att vi har kommit till ett ställe vi varit på tidigare, Konstbohög nämligen. En magnifik trätrapp här som ni ser. Eva har tagit lite försprång upp och har för mig att det är, kommer inte ihåg exakt om det är Europas högsta trätrapp eller längsta trätrapp. Men det vi har framför oss nu, 427 steg av den här har vi i alla fall framför oss. Inte räcket här om en trappsteg. Så att vi kör väl på hörni. Ses kanske där uppe. Vi får se. Det visar sig. Vad gör du här? Vi är inte uppe än, Eva. Nej, men jag tyckte det var så mysigt här. Så jag ville vila lite här på en... Räda. Jag stängde av min mic. Har du gjort det? Det var konstigt. Du kanske inte vill höra mig flåsa. Har vi inte mig prata heller för den där. Da-da-da! Da-da-da! Du är uppe! När jag sjöng Rocky-temat. Ja, jag tror det. Det gick bra, jag överlevde. Den här Kvarntorpshögen heter den. Det är egentligen en sophög egentligen, kan man säga på sitt sätt. För att man byggde upp det här, eller den tillkom under andra världskriget när man hade oljeskifferutvinning. Och resterna, det gjorde ju den här kullen gjorde de faktiskt. Och idag så är det en skidanläggning kan man säga. Kumla skidförening håller till här. Och nedanför här så finns det en ställplats. Jag är inte helt hundra på om den är klar eller om man håller på att renovera den, men i alla fall den finns där. Gör den för intresserade. Så det blir riktigt fint med gräs mellan platserna och så där. Och man kan också se hur det ryker ur marken här faktiskt. Och det beror på att det är fortfarande outnyttjad oljeenergi som ryker upp i marken fortfarande än idag då. Och jag har fortfarande inte återhämtat andan riktigt efter den här trappen. Men hur som helst, jag kollade in den här utmaningen i alla fall. Besegra trappan heter utmaningen. Och det handlar om att man ska springa upp för trappan 10 gånger. Sen ska man springa ner här på baksidan. Hela varvet utgör 1100 meter lite drygt. Och man ska göra det på 5 timmar. Lycka till med den då. Men som sagt, hade jag haft rätt skor på mig idag så hade jag förmodligen tagit mig om den här. Men det blir inte så. Nu går vi och kollar på lite konst, hörni. Det här är spännande faktiskt. Gött skit. Jag vet inte om ni ser skylten här nere. Den här står alltså Johansson på den. Och man ser den klart och tydligt för man åker med på vägen. Här nere gör man. Och då brukar man se den när man åker till Kumla. Så ser man den här skylten. Så att det är så lite Hollywood-känsla över det hela. Men ja, inte Hollywood, men Johansson. Och runt hela den här högen så sitter det sådana här skyltar uppsatta. Att... hett område och man ska inte gå där. Och som ni ser bakom här, så att det är inte dimma utan det är rök helt enkelt från berget. Helt fantastiskt ändå hur man kan ha en skidanläggning här uppe utan att snön smälter på grund av den här värmen som strålar upp dem. Men... Och riktigt är det. Det är riktigt varmt är det. Det är till och med brännvarmt är det. Torkvinda. Ja, kanske. Nej, vi tar nog och skippar alla platser. Så mysigt ut gjorde det på sitt sätt. Men det var väldigt mycket dogpopo och kondomer utanför husbilen precis också. Någon har haft roligare än vad vi har.
Så att vi tar och drar vidare, gör vi. Så att vi ses på ett annat ställe, hörni. Det ligger mycket skräp. Jag sa det till mycket. Ja, men jag kan tänka mig att plocka upp någon gamla tepåse och någon... Jag låg lite skräp. Mm. Det kan jag tänka mig att plocka. Men fan, jag plockar inte kodisar. Och det var inte en, det var flera. Alltså. Ja, vi ses på ett annat ställe. Ni vet hur det är när man är ute och far och man letar efter ställe och man letar efter ställe och så hittar man inget bra. Och sen så till slut så, vi måste hitta ett ställe, och det har vi gjort. Naturens hus utanför Örebro här står vi vid i alla fall. Och ni som har varit med vet ju om att vi har varit här. Och då stod vi lite längre bort här, gjorde vi förvisso. Är det som man är sugen på lite beachvolleyboll, så har man den böjsen också här. Beach Brothers har sin arena här. Jag vet inte vem de är i och för sig, men skit i det. Det ser ut så här, gör det. Det är inte speciellt upphetsande, och speciellt inte nu är det inte, när det är den här årstiden. Vi vill ju samtidigt komma undan lite när det inte är så geggigt och lerigt i med hundarna. Så att... Men vi fick upp en liten plats här uppe i hörnet har vi står vi i alla fall. Och står rätt så gött här, tycker vi. Så att så här får det bli en natt. Och det var lite kul faktiskt. Det var lite trist faktiskt. För vi missade ju när vi stod i julita. Så svängde in en Klaus bredvid oss. Och då visade sig att det är ju Pia och Benny och Pias husbilsresor. Eller någonting sånt där. Osäker på namnet, jag ber om ursäkt. Förlåt. Som ställde sig bredvid oss. Men vi missade varandra totalt, gjorde vi. Och vi brassade därifrån. För vi skulle ut och kolla på fyra andra ställen idag. Tre eller fyra andra ställen har vi varit vid. Men det här får duga. Det blir nog ingen attag ikväll, tror jag inte. För jag vet inte hur uppskattat det här. För det ligger ju naturreservat och lite sånt alldeles här borta, gör det. Och sen så går ju... Och så var de här vattendragen igen. Svartån kan det vara. Skitsamma i det. Vattendrag hela vägen in till Örebro. Och det ligger som en liten sjö här nedanför också. Och skit i det. Vi går in och tar en öl, tror jag. Och sen så håller Eva på och fixar ordning lite sånt här gött snack. Gör hon här, vet du. På Omnia. Och det är de här krustaderna med chili cheese. Och... Hjortronsylt ser det ut att bli. Vad säger du till bri? Och bri också. Är det bri? Den ena är det bri och den andra är det chili cheese. Ja, det är bra det. Nu tar vi en öl, hörni. Och vi tar en... Weinsteppaner. Där. Ja, men det går bra. En weissbier funkar alltid. Så då kör vi på det. Det har ju dykt upp lite frågor här under en tid nu som vi har samlat på oss, tänkte vi. Och det är ju så att det kan ju vara någon som har missat några frågor i några filmer där vi har svarat på dem, kanske direkt i filmerna. Men så tänkte vi samlar ihop dem här, och sen så ställer vi även en frågeställning på Instagram. Vi tänker inte säga vem som har skrivit vad, för alla vill inte. Och då är det lika bra att låta bli. Nej. Jaha, Eva, för första frågan. Ja, men vad behöver man tänka på när man åker med hund till Italien? För Italien är landet vi oftast åker till, så det är därför vi får frågor om Italien. Ja, och det gäller ju ganska generellt i Sydeuropa, Kroatien, Spanien, Portugal. Ja. Ja, inom EU och Sydeuropa. Ja, framförallt inom EU. Det gäller ju inte Schweiz och gäller inte i Norge då, men de andra länderna. Hunden måste ju vara chipmärkt. Och man måste ha ett pass. Och det får man ju hos en veterinär. Och hos en veterinär så måste man ha, för att åka utanför Sveriges gränser, så måste du rabiesvaccinera den. Mm. Det är det som krävs i alla fall. Ja. Sen är det alltid positivt att vaccinera den mot andra vanliga sjukdomar också. Ja, för hundens skull. Ja, vi har ju sprungit på till exempel hjärtbandmask. Det finns i vaccin, men det finns även i tablettform. Det har vi gett till våra hundar några gånger, inte varje gång, men några gånger. Och sen brukar ju vi droppa dem mot fästingar också, för det fästingmedlet, det här vanligare, vad det nu heter. Ja. Det vanligaste sorten. Ett av de vanligaste. Den hjälper även mot sandloppor. Ja. Sandloppor. Ja. Inte myggloppor, sandloppor. Vi brukar inte ha med hundarna på stranden till att börja med, så att det är inte stort bekymmer för oss här inte. Nej. Vi tycker att bada med hundar i saltvatten är inte helt rekommendabelt faktiskt. Och det är också en sak vi tänker på med hundar, att inte bada dem i saltvattnet, för att det är inte bra för deras hud. Nej. Anser vi. Andra får ju göra precis som de vill, men vi vill inte göra det. Och sen kylmattor brukar vi köpa nya varje år som vi tar med. Och de brukar vi lägga på golvet så att de kan gå och lägga sig på dem, så att de har det gött. Och de tycker om dem också, båda två faktiskt. Lonas har vi också en som vi trycker ner. Vi har en väska till henne när vi
vi ska långt bort och hon kanske inte orkar gå, då har vi en väska som vi bär henne i. Och den ligger också en kylmatta i. Det där gäller ju också att tänka på, framförallt i Sydeuropa, att det blir ju varmt på asfalten och de här små tassarna uppskattar ju inte värmen att gå på en stekhet asfalt. Och det jag brukar göra, för det är oftast jag som går med hundarna, det är att jag brukar ta mig flipfloppen och så sätter jag foten själv mot asfalten. Och kan jag gå på den så kan hundarna gå på den. Men det gäller att tänka sig för lite att man inte låter dem gå på en stekhet asfalt. Mm. Sen finns det ju vissa regler och lagar i Italien. Italien är ju ett land med mycket, mycket, mycket lagar, men väldigt få som efterföljs. Och en lag är ju oftast, eller bland annat, att man ska ha munkorg på större hundar. Mm. Framförallt på om man åker båt eller publika. Ja, man kommer in på restauranger eller, ja, eller en buss eller någonting. Just har vi sett hundar som har det, men vi har aldrig använt munkorg på våra hundar. Nej, men det är på större hundar framförallt. Det är ju oftast typ schäferstorleken på hunden, skulle jag säga. Som det är lag på det, eller som de kräver det. Så det är som att de tycker att stora hundar är farliga. Bitsmer. Våran Pomeranian är ju lite... Jaha, nästa fråga, Eva. Behöver man ha AC i bilen, i bodelen då, när man åker till Italien? Generellt så säger jag nej. Och vi har inte haft det på någon husbil hittills, har vi inte haft AC. Nej. Men det är klart att det blir skönare. Det blir mysigare med AC naturligtvis, framförallt på kvällen när man ska gå in och lägga sig. Och framförallt för de här som har fyra ben. Ja, för hundarnas skull så har vi pratat om att vi ska skaffa oss en AC. Mm. Även om vi tycker att vi klarar oss utan den. Vi har ju takfläcken, en riktig sån här takfläkt. Mm. Som vi tycker gör ett riktigt bra kalldrag. Om man öppnar upp lite grann så att det blir ett sug i bilen, så har vi upplevt att de funkar jättebra. Men i år sa vi det att nej, nu köper vi oss en AC. Ja, och det är ju... För hundarna skulle vi göra det. Lämnar ni hundarna ensamma i bilen när ni går på restaurang och liknande? Och det har vi ju redan besvarat att vi faktiskt gör. Vi har gjort det tidigare, mest tack vare att både Ludvig och våran Leonberg som jag hade tidigare, de tycker inte om när det är massa folk runt omkring. Mm. De blir stressade av det och de har det mycket bättre i husbilen. Däremot så är den unga fröken här som spatserar genom bilen. Kommer ju nog ha med i större utsträckning på restauranger, och det är ju det fina med Italien att oftast är det inga problem att ta med hunden på restaurang, är det inte? Nej. Och det är till och med kundvagnar i butikerna som får ta med sig hunden in i butiken. Och de har ju en liten annan syn på det, att de tar med hundarna liksom nästan överallt kan man ta med dem. Och dessutom så får ju oftast hundarna bättre service också dessutom. Jaha. Brukar ni förboka ställplatser och campingar? För jag tänker att då kan vi ju prata både om Italien och om hur vi gör i Sverige eller andra länder. Mm. Nej, generellt så förbokar vi inte. För att det är ju så här att man kan komma dit och platsen kan vara dålig, och det kan till och med, även fast i Italien var dåligt väder, eller man får en granne som springer omkring i alldeles för tajta speedos. Skämt åsido. Nej, vi brukar inte boka, och vi gör det väldigt, väldigt sällsynt. Fördelen för oss är att vi oftast, det är bara en gång vi reser sent, men annars reser vi alltid tidigt på säsongen. Mm. Vi reser ju runt midsommar, vilket gör att det inte är lika fullt på alla campingar och ställplatser då. Så då funkar det bättre att resa utan. Sen är ju skillnaden på i Italien att det finns så otroligt mycket att välja på. Det är inte en camping, utan är det fullt på den ena. Och ofta så har de dessutom då att man har ett kösystem som man kan stå i kö för att komma in på campingen. Och det där brukar rassla på ganska så bra, brukar det göra. Vilket är ert favoritresmål i Sverige eller i Italien då? Mm. Börja nu. Ja, i Sverige. I Sverige så gillar vi väl mest att bara att resa ut i skogen. Det kvittar nästan var, bara att det liksom är en skön plats i skogen. Ja, faktiskt. Det är nog det vi gillar bäst på att få faktiskt, att komma ut då. Tror jag. Utomlands då? Jag älskar ju Garda. Lago di Garda. Det är min plats på jorden. Där vill jag... Jag kommer inte få leva där, men jag kanske får dö där om jag har lite tur. Jag kanske sänker en i sjön ändå, det vet man inte. Jag har ju för sig sagt att jag vill dö vid Torneträsk, för det är så vackert där. Så att, men jag tror att kanske chansen är större att jag dör vid Garda. Vi sticker det på hälften alltså? Ja, kanske får sprida mig lite här och lite där. Ja, det är väldigt svårt att säga favoritresmål. Vi har ju favoritcampingen i Italien, tycker jag i alla fall. Det är ju Dave Marina, Camping Alfornacci. Är ju fantastiskt på sitt sätt.
Men det är mest för att vi känner oss hemma där på något sätt, gör vi. Världens enklaste. Ja, det är enkelt och smidigt. Ja. Marina de Venezia är också en camping som vi är hemma på. Ja. Ja, så vi har fått en fråga här om dubbdäck på husbilen. Ja. Vintertid då, såklart. Ja, eftersom vi vintercampar så är ju en relevant fråga här, det ju. Ja. Och nej, vi har valt att inte ha dubbdäck på husbilen. Dels är det det faktumet att där vi bor i Mälardalen så är det till, bortsett från den här vintern då, så är det ju inte många dagar som det är snö på vägarna. Utan det är blöta vägbanor man kör på. Och sen vill vi också ha möjligheten att enkelt och snabbt till exempel åka till Danmark, Tyskland eller någonting sånt här på vintern. Vad jobbar ni med? Mm. Det får vi ganska ofta frågor om. Det är ju ganska roligt att ni är intresserade av det. Mm. Ja, vi jobbar. Ja, vi jobbar. Fullt till båda två. Och inte så spektakulärt något. Jag jobbar på förskola, jag är barnskötare. Arbetar med barn som är från 2 till 6 år. Och jag har ju fördelen att jobba med det här. Min hobby. Jag jobbar på en husbil- och husvagnsverkstad, gör jag, utanför Eskilstuna. Mm. Så det håller jag på med. Det är jätteskönt att ha en man som kan och vet och fixar. Jaha, Eva. Ja. Är vi rädda för frikampa? Ja, det är en fråga. Mm. Är vi rädda för frikampa? Ni är rädda att frikampa? Mm. Vad säger du? Nej, vi är inte det faktiskt. Däremot så har vi en gyllene regel har vi, som vi alltid tillämpar när vi kommer insladdad på något ställe. Och det har inte med rädsla att göra, utan det kan också ha med att man inte tycker stället är nice, helt enkelt. Och det är så här att kör vi in på ett ställe och någon av oss känner att det här känns inte bra, då skiter vi i det här stället. Då åker vi bara vidare. Vi håller inte på att argumentera om saken. Jag kommer inte försöka övertala Eva eller tvärtom. Liksom, utan säger vi, nej men det här kändes inte bra. Så väljer vi bara helt enkelt att gasa vidare och hitta ett nytt ställe. Det kan vara allt ifrån, jag vet någon gång när vi var i Slovenien och vi tyckte det var så himla creepy på den där ställplatsen vi skulle, den där rastplatsen vi skulle stå på. Tyckte det var så mycket läskiga människor, då körde vi vidare. Mm. Idag körde vi vidare, för det var strösslat med kondomer precis när vi parkerade. Körde vi vidare, så att nej, men rädda är vi inte. Nej. Vi har ju varit med om en incident för många år sedan. Och efter det har ju vi börjat tänka till lite grann. Vi har ju ett riktigt larm. Ja, det är det vi har gjort. Vi har gjort en film om bland annat om säkerhet som ni kan titta in, som vi länkar här uppe någonstans. Något eller har den, så glömmer han det. Ja, det kan glömma bort också. Men där pratar vi lite om säkerhet. Vi har ett larm i bilen som börjar skrika så fort någon rycker upp en dörr eller en lucka eller någonting liknande i bilen. Och det gör att vi känner oss absolut säkra för att sova i bilen. Och som sagt var... Och vi tänker ju till såklart. Vi ställer oss inte precis var som helst. Nej. Vi parkerar ju till exempel inte på de här autohofsen längst autobahn. Nej. Som så många andra tycker är fantastiskt. Men vi tycker inte det. Vi åker hellre ett par kilometer in i någon liten håla någonstans och ställer oss. Ofta så är det framförallt de här Tyskland man pratar om, där vi passerar och använder de här. Kör man av och kommer in till en håla, så har oftast typ bageriet kanske en liten ställplats. Får man färskt bröd på morgonen också. Mm. Dessutom är ju soppan billigare om man kör lite ifrån autobahn. Mm. Ja. Bra. Ja. Då är det någon som har undrat varför vi bytte tillbaks till husbil från vanen. Alla kanske inte ens vet det, men vi har ju haft, först har vi haft husvagn i 100 år. Mm. Sen har vi ju köpt husbilar. Några stycken. Sen fick vi för oss, eller mest Mike, fick för sig att han skulle bygga en egen husbil. Så vi köpte en van, en skåpbil, som du byggde till en... Ja, till en husbil. Till en husbil. Mm. Den blev vi crafter. 2 år hade vi den. 2,5 år åkte med den. Ja. Mm. Men vi bytte tillbaks för att... Grundanledningen att vi bytte tillbaks, som jag har uppfattat i alla fall, det är att vi åkte den här nyåret som vi firade upp i Norge. Vi åkte upp genom Norge och genom södra Jämtland och norra Dalarna. Och det var så fruktansvärt kallt hela tiden. Vi hade nog minus 20 grader i snitt varje dag hade vi. Vilket gjorde att det varit väldigt mycket tid inne i bilen blev det. Normalt sett så har vi har ju kampat tidigare vintern med den här bilen, men då har vi varit ute betydligt mycket mer. Och då var 2 vuxna och 2 stycken hundar inne i en liten VW Crafter. Mm. Det blev trångt blev det. Det blev trångt. Ja. Och mörkt, för att man drar ju för allting. Man försöker ju stänga för framrutan, stängde vi för det var ju sånt väldigt kall ras från den. Mm. Vilket gjorde att det blev ju jättemörkt inne.
För den var ju mycket, mycket mindre. Så den hade ju takluckan. Mm. Men den satte ju en fläkt i. Och sen hade vi ju fönster. Ja, men vi upplevde att det var mörkt. Mörkt och trångt. Mm. Kan ha varit det mörka taket också. Det kan ha varit mörka taket. Det går ju att måla förvisso. Det var någon som ville måla taket mörkbrunt. Mm. Mm, det var snyggt. Ja, en annan fråga som dyker upp ganska ofta är det. För det första så vinterkampar vi ju. Och då är det ju det här med vatten. Och om vi tömmer och fyller våran bil. Ja, vi tömmer och fyller den varje gång gör vi. Ja. Dels använder vi vattensystemet som... Vi fyller den först och sen tömmer vi. Ja, och det beror ju på att vi använder vattensystemet i bilen. Vi duschar, vi tycker om att ha varmt vatten i kranen när vi tvättar oss. Och, ja. Och därmed så måste vi fylla den då. Och sen på söndagen när vi oftast åker hem i alla fall så måste vi tömma den. Men det är ett enkelt sätt att få in en rutin på det så man inte missar någonting. Och det är ju tråkigt när det har frusit sönder och man ska använda den. Mm. Framförallt på vintern då. Och vi håller inte på att blåsa med ballonger och sådär, utan vi bara öppnar upp och tömmer ordentligt. Kör med vattenpumpen ett par minuter och låter den stå spotta och fräsa och ha och sig. Och se till att alla vipper är öppna och alla kranar är öppna och sådär. Mm. Och som sagt, återigen, man har färskt vatten i tanken. Och ja, vi dricker vatten från kranen också, gör vi. Mm. Gör vi. Det som vi gör däremot är att vi lägger i sån här... Jag kommer inte ihåg vad de heter nu. Jag kan lägga upp en bild någonstans här i överkanten kanske. Koreatabs. Där det lägger folk löst tänderna. Okej, inte där kanske. Men just man lägger ner det i vattentanken och spolar upp det i vattensystemet för att hålla vattensystemet fräscht. Och det gör vi 2 gånger om året. Men det är en grej som vi gör liksom för att hålla, underhålla systemet och se till att det är fräscht och inte massa snuck i det. Mm. Ja. Men vi använder systemet. Inga vattendunkar. Eller nej, utan ingen vattendunk. Kör allt. Nej. Rakt igen. Duschar varje gång. Och peppa, peppa. Ta ett trä. Det har funkat bra hittills har det gjort. Ja. Ja. Inga incidenter än så länge. Den vanligaste frågan vi får, och den kommer i parti och minut, både på YouTube och på Instagram, är, vad har du köpt din mössa? Mm. Det är den här fiskehatten. Ja, den här alltså vi pratar om. Den lurviga. Ja. Den är jättegosig och jätteskön att ha på sig. Och nej, det är ingen Prada. Det är inte det. Jag köpte den på Åsby gård har vi gjort, utanför Hallstahammar. Ja, och på tal om att köpa saker så undrar en person här vad vi har köpt våran eldkorg. Mm. Och sen vad vi har för tillbehör till den. Vi köpte den på General Prepper. Det är så många år sedan. Ja, det är många som, ja, jag tror att det var på General Prepper som hade den då i alla fall. Jag tror inte de har kvar den där. Men däremot så finns det en länk i videobeskrivningen till den nu. För Amazon har fått den också. Ja, som man kan köpa den på. Haft tidigare. Ja. Och de tillbehörna vi har till den. Vi har ju... dels har vi själva... eldstaden. Eldkorgen. Ja, eller vad man nu ska kalla den för. Atagon. Ja, Atagon. Mm. Och sen har vi en väska att förvara den i. Mm. Jättesmidigt att lägga in en väska när man har den bak i bilen. Enkelt att hålla reda på alla grejerna till den. Mm. Och sen så har vi också en... gjutjärnspanna. Ja, en sån här... det heter Dutch oven. Dutch oven. En Dutch oven. Och den modellen vi har valt, vi har inte valt den som man kan sänka ner i. Så att den liksom hänger på kanterna i den här. Utan vi valde en lite mindre som är på 4,5 liter. Ja. Den finns ju från 2 upp till... 9, tror jag det är den största. Riktigt stora, men så stor behöver det inte vi ha. Vi är ju bara 2 så att... Dels är vi bara 2 och vi gör inte jättemycket, eller man kanske 4 eller 6 personer. Det räcker den här 4,5 liters till alldeles utomordentligt bra. Ja. Det är dels att man ska kunna laga mat och samtidigt elda och ha lite mysigt. Ja. Och där kommer vi in på nästa tillbehör som vi har. Och det är den här lilla tripodhållaren. Och det är en liten grej man stoppar in 3 stycken pinnar i en litet metallbläck. Där ser ni den på bild där uppe. Och sen så hänger man grytan i en kätting ovanför elden. Och då kan man ju enkelt justera värmen och... Att justera värmen i grytan. Mm. Och samtidigt sitta och ha lite gött och elda lite under tiden. Ja, för ställer man ner grytan då får man ju ingen värme längre. Då är det ju bara en elds... Eller en grill. Ugnen blir det ju. Men ja, det tycker vi är bättre med tripoden när vi kör en gryta. Att den får hänga. Och så kan man höja och sänka lite grann beroende på. Man kan faktiskt skicka in mera ved och sådär. Mm. Mm. Sen har vi ju en, jag har en sån här mackjärn. Mm. Det är också från Petromax. Mm. Och sen har vi en popcorngryta. Gryta. Från kocken och bagaren va? Ja, bagaren och kocken. Bagaren och kocken. Ja, Den är också jätterolig. Det är superbra popcorn. Skitmysigt när man sitter med projektorn ute på hösten eller våren. Och kollar på film eller någonting som på sidan av bilen. Och sen poppar lite popcorn under tiden. Det är mysigt. Ja. Men det är väl de tillbehör vi har. Har vi pratat om vi ska köpa dem mer?
Nej, jag tror inte vi har gjort det faktiskt. Nej. Vi är ganska nöjda med den setupen vi har nu, tycker jag. Att den funkar bra och har väl inga större bekymmer med. Nej, jag saknar ingenting just nu. Så det är de grejerna vi har till den. Varför håller vi på att göra det här som ni sitter och tittar på just nu? Varför gör ni film om era resor? Mm. Och det var ju så här, i begynnelsens början när vi började åka husvagn framförallt, så var Eva väldigt duktig på att blogga om våra resor. Du vet, man skriver då på datorn och lägger upp lite bilder och grejer. Sen så började det här med YouTube dyka upp lite, gjorde det. Och jag tyckte det var lite spännande att filma. Så jag började filma allting och då får man ju ytterligare en dimension till resorna. När man ser mera levande bilder för det första och man får se våra reaktioner när vi ut och åker. Men i huvudsak så gör vi inte resor för er egentligen, utan, eller filmerna för er egentligen, utan vi gör dem för oss som en dagbok, kan man säga. En resedagbok är det vi gör det. Jag älskar att titta tillbaka. Jag läser ju gamla bloggar. Tyvärr så har vi slarvat bort vår blogg från husvagnsvärlden. Men vår husbilsblogg ligger kvar. Nu slutade jag skriva i samband med att du började filma mer och mer. För det blev lite kaka på kaka. Men jag älskar att titta tillbaka. Fatta en sån här grå, trist dag och så kan vi titta på en film när vi är i Pompeji. Och det var så vansinnigt varmt. Det är faktiskt supermysigt. Ja. Så det är väl huvudsaken därför. Och så är det ju fruktansvärt kul att ni faktiskt hänger med och tittar på oss och kommenterar på alla filmerna och ställer lite frågor så vi kan ha en liten frågestund så här. Ja, men så är det. Man gillar ju att dela med sig. Det gör väl ganska många. Och det har ju vi också pysslat med ganska mycket. Framförallt på Facebook, i massa sådana Facebookgrupper, att vi skriver om våra upplevelser och så där, delar med oss. Och det tycker vi att vi vill förmedla så här också. Att vi ger er tips om vad ni kan åka och göra och sådär. Sen gillar ju Micke att se sig själv också. Det är ju det. Det här. Det var väl det? Ja, men det var det hela. Det var nog de frågorna vi har stött på i alla fall. Vi har plockat ut lite frågor som har framkommit på lite filmer och försökt summera ihop dem i en liten frågestund. Hej, hörrni. Jättekul att ni tänkt med oss. Men nu ska vi fortsätta med The Ordinary Company ska vi göra. Och äta middag tror jag att det är. Jag tror att det är pizza time på gång. Tror jag att det är här i husbilen. Så att vi kör på det. God förmiddag får man säga i alla fall. Hur som helst. Och kolla klart på Formel 1, Ferrari 3 och 4. Bra jobbat. Red Bull inte så mycket att göra åt. Men skit i det, för det är inte någon Formel 1-kanal här inte. Hörrni, Alnängsbadet då, där vi står uppe vid Naturens hus som ligger där borta gör det. Ett rätt så hyggligt ställe att stå på. Där man ska ha klart för sig, kommer hit på sommarhalvåret. Så kan det vara lite tjo och kim här kan det vara. För det är ett populärt ställe för Örebroborna att komma hit och bada, grilla, umgås, dricka bärs. Gör de nog också säkerligen. Men man har en liten fin badsjö här nere. Har man. Det går att spana vet jag istället. Och sen har man ju, jag tror att det är Svartån som är på andra sidan vallen där borta. Men en stor fin gräsyta med ett par sådana här eldstäder har man också. Så det är väl lite gentilt och finns även lite ved där borta. Jag vet inte om man ska räkna med att det är ved, men det finns där i alla fall. Och man har också omklädningsrum där borta. Och en liten sandstrand och ja, jag vet inte. Det var det. Jag har faktiskt aldrig badat här, har jag inte. Och har inga planer på att göra det heller kanske, men man vet ju aldrig. Det skulle kunna hända. Men det är som sagt en stor fin grusparkering. Inte så upphetsande och sex idag i lite regn. För det har regnat i natt och nu på morgonkvisten har det regnat. Men vet ni vad? Nu ser det ut som att våren är på gång på riktigt, ser det faktiskt ut som. Så att det ska bli jäkligt gött med lite vår istället, tycker jag. Och jag har längtat. Och vi har trånat. Vintern ser äntligen ut att vara över som sagt var. Så det ska bli skönt, hoppas på det. Men det vet man inte, det är fortfarande bara april så att det skulle kunna ändra sig. Och komma lite snö igen också, men vi skiter där nu. Ja, hörrni, det var allt för den här gången. Tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte bort att prenumerera. Tummen upp i vanlig ordning om ni tyckte det var bra. Skriv någon kommentar under vet jag. Bra skit. Eller annars ger ni två tummar ner i traditionell anda om ni tyckte att det var värdelöst. Det var det. Vi ses på en annan plats, en annan tid och så länge. Ciao! Ciao!